Idag är vi i Mölndal igen, Johan. Ja, det känns inte alls bra. Det är ju utomsocknes nu här, alltså 2 veckor på raken. Men det här tipset gör vi för att vi har fått in... Alltså det här reportaget gör vi på tips från, från en tittare. Som vi kallar då tittatipset. Tittatipset. Ja, så att det... Spännande tips faktiskt. Det handlar alltså om ett träd som växer, alltså ett staket som har vuxit fast inuti trädet. Ja, lite grann så. Det betyder då, jag har räknat lite grann på detta, det betyder att staketet kommer först och sen då har ju då trädet vuxit, säg ungefär som 20 färderna, från liten till jättestor va. Och då omslukat det här staketet. Så att det sitter i trädet, har vi hört. Vi har inte ens bevittnat det. Nej. Men det ska ligga tydligen bakom oss här. Ja. Och det är som vanligt så blåser det som satan här i Mölndal. Ja, det är vindpinat. Så att även den här veckan så har jag då på mig stormhatten då för att bevara min fina frisyr då. Och det som jag märkte där borta där trädet växer, det är att det är en vindtunnel nästan. Så där kommer, jag vet inte om ni kommer att höra vad vi säger. Det kan vara nästan lite farligt repertoar. Det är lite högriskrepertoar. Det är högrisk. Så det är vindbia på nästan upp mot storm- och kornstyrka. Men vi ska ändå försöka genomföra det här reportaget. Vi ska bara till... Vi går. Ja, vi går och kollar på det. Vi tillägger ingenting, Johan. Vi ska inte tillägga något alls. Då närmar vi oss lite grann. Och en sak innan vi går till det här så är det här trädet och det här staketet. Hela den här alltså symbiosiska naturfenomenet som vi ska då bevittna befinner sig på en liten bakgård. Ja, det gör det. Och jag tycker den här bakgården är ändå värd att nämna några ord om. Ja. För att här har vi då en liten terrass. Jag bara undrar så här, sitter man och fikar här i det här lite i det här myshörnan? Ingen aning. Det är jättemysigt. Det tycker inte jag det ser ut att vara. Lite så här lunchkrypin. Alltså sunkighetsnivån på detta. Alltså det slår allt. Ja, vi har varit på sunkiga ställen. Ja, alltså, men det här är sunkighet. Jag bara undrar, för det är ändå någon som har bemödats med att bygga en trall och ett litet vindskydd. Så tanken är att man ska sitta här, eller? Antagligen, jag vet inte. Jag kan bara gå in och känna atmosfären och se vad det är. Lite cozy, man känner att det här, här vill jag leva, här vill jag bo. Ett gammalt bord, eller kabeltrumma eller någonting, kan vi vittna. Bara känna lite grann. Nu gör den här sittande stolen lite mästarnas mästare helt enkelt. Bara nu ska man få känna. Fan. Känns bra eller? Alltså mysigt faktiskt. Jag bara undrar. Alltså, Åh jäklar. Det är luckor som står och slår också. Ja, det här är ju lite shining alltså, känsla. Det är nästan som man kan tänka sig att Jack Nicholson dyker upp myxan här. Alltså det är ganska sunkigt ställe, eller? Nu tar vi trädet. Ja, nu känner jag att jag har mjölksyra i låren också så att jag avbryter vi detta. Men det var ganska bra jobbat ändå åt mig, va? Det känns som vi står inne i urskog. Mm. Här är alltså trädet bakom oss. Jag vet inte om det... Jag tror ni ser mer åt trädet än vad ni ser ut av mig och Johan. Men det är här bakom. Ja, men vi kan väl säga också det som döljer våra ansikten nu. Ja. Det är ju också trädet i fråga som har vuxit in i staketet. Ja. Ja. Så att det här är ju en del av det här fyndet, tittartipset. Ja. Som vi då ska titta på. Och det är faktiskt ganska häftigt. Och till skillnad från alla sådana här jobbiga resonemang som man har haft innan, alltså vad kom först, hönan eller ägget? Ja. I det här fallet så är det ganska självklart att staketet kom först och sen kom trädet. Ja. Annars hade det inte kunnat ske den här symbiosiska... Jag tror fotografen har problem här. Ja, det är ett jävla viftande. Det är mycket träd. Ja, mycket träd. Vi kommer både ha löss och fästningar efter det här besöket. Ja. Men helt klart. Man ser ju här att trädet här nere, så ser man ju då att trädet har vuxit fast, alltså vuxit omslutit själva... Staketet går rätt igenom trädet. Ja. Väldigt, väldigt imponerande. Ja, vi ska inte överdriva, att det är inte så att vi knäsvaga när vi ser det, men lite häftigt fenomen ändå. Vi ska ju inte liksom på något förringa det här som har hänt här. Även taggtråden lite längre upp här. Jävlar, det blåser mycket här. Det är bara rosa lusar och fästingar över på. Typ att man har stormhatten, Olof. Ja, jag har ju ingen storm. Ja, du är oskyddad. Men taggtråden här uppe har ju också då gått igenom hela trädet. Ja. Så att jättespännande att sånt här ändå kan
och så är det storm. Ja, det är ett jävla, det blåser så in i helvete. Ja, men fan, vi skiter i det. Det har växt igenom här. Ja. Vi hoppas att det framgår av så, bilderna. Ja, vi hoppas att vi kan tydliggöra att det är vad som har hänt där. Men som sagt, vi kan väl komma till det till sammanfattningen sen. Vi sammanfattar det sen. Vi får gå ut från den här jävla djungeln här nu. Fästingarna. Och smörja in oss med aceton eller någonting. Ja, det är också lite så här att skulle man ha lite problem med mysbelysningen här på den här mysiga terrassen som vi just bevittnade, så får man tydligen så där byta proppar själv här. Ja, du får gå att pilla på nej, det. Nej, stoppa inte fingrarna där. Ops, spänning. Ja, luckan är öppen så att det är... Jag får nästan känslan att det där gamla nöjesfältet fanns. Det var ju alltså tämligen välskött i jämförelse med det här stället. Ja, det är sunkig bakgård är det. Öppna elskåp och det... Ja, fy fan. Men nu går vi vidare. Ja, jag tror lite grann, om man nu ska sätta sig på den mysiga utverandan eller uteterrassen som vi var besökt innan där. Så kanske det är så här att man känner att man är lite för välklädd, man har helgdagsrott på sig. Det är garderoben alltså. Ja, här är något som de får mot omklädningsrum, för du ser att det hänger ju galliga där inne då. Så kan man lätt och ledigt hänga av sig helgdagsrocken och glida in på terrassen i linne och vara lite somrig, eller hur? Det här kanske är ett uteställe sådär på fredagskvällar i Mölndal. Ja, men det kanske är värd att hålla igång här, vad vet jag. Ja. Och det har alla faciliteter vi behöver. Alltså omklädningsrum, schysst utehäng. Har man problem med strömmen, då har man proppskåpet ganska nära. Ja. Ta med några 16 amperare bara för att ni ska hit. För jag såg inga extra proppar nämligen. Ja, vad säger vi om trädet och den här attraktionen i Mölndal? Alltså, lite positivt överraskad ändå. Jag tycker det är sunkiga, gillar jag. Jag tycker det, för att det här kan man göra liksom lite grann att här har man en attraktion, trädet står ju i fokus. Ja. Men runt omkring verksamheten, vi hade ju ett mysigt fikaställe här. Vi hade liksom, alltså du vet, man kan hänga av sig kläderna innan man ska kolla. Ja, det var lite sådär Liseberg Gröna Lund-känsla sådär. Att det fanns, till en lite låg kostnad. Ja. Lite sådär rumänsk tivoli som fanns när man var liten. Ja. Och kanske, alltså klassen under fansitter då, om ni känner till det. Det drevs ju också av rumänen, numera nedlagt. Ja, inget ont om rumäner alltså. Sen ska vi bara tillägga det, Olof, också att även om det fanns ett fantastiskt fina sådana här alltså, faciliteter uteplats och sånt, så finns det ju inte någonstans. Så att vill man sitta och fika efter att man har tittat bevittnat trädet, så får man ta med sig lite eget, en egen matsäck som vi säger. Ja. Kanske mandelbiskvier och lite nyponsoppa, vad vet jag, och kanske en pall också. Och kanske ett bord, för det där kabeltrumman var ju något sämre skick. Men vi kanske först riktar oss till er som bor i Mölndal då, att för det är inte så långt för er att åka. För oss från Landvetter är det ju lite längre. Det är ju lite mer, det är en heldagstur för att åka. Ja, men vill man åka ut om socknen så tar lite extra äventyr med barnen. Vad är det vi för betyg då? Jag tycker med faciliteter, klädhängare, elskåp och ta med proppar också, 16-ampärare ifall strömmen skulle kärva lite grann. Och det här trädet. Fan, det är nästan till, alltså, jag skulle säga tre lakrispipor. Ja, jag tycker det är tre lakrispipor, helt klart. Så att, tänk på att ni har vaccinerat er mot fästingar också innan den här sprutan som går att ta. Ja. Det kan vara bra gjort det. Vad var det, de gamla sjömän? Var det terpentin eller någonting mot flatlös? Tinotex X tror jag, det biter mot mesta. Ja, men det var inte risk för flatlös, hoppas jag. Jag tänker bara ohyra i största allmänhet. Ohyra, Så Tinotex X, jag tror att det biter mot huvudlös, flatlös och skabb. Och det tar säkert också fästingar och annan skit från de jävla buskarna. Så Tinotex och någonting att sitta på, så är det här en trea. En trea, ja. Ja. Är vi sponsrade av Tinotex? Det kan vi kolla upp vad vi kan bli. Ja, men vi tackar för idag och så ses vi väl nästa vecka då. Ha det gött. Ha det gött. Hej.